Tjena! Kille där från U.G.H.S, eller Chris, för er som bor utanför Sverige. Ni som har sett mina tidigare inlägg har garanterat sett Paranormal-källaren del 1-4. Där jag har varit just på skrubb 98 och gjort väldigt intressanta mätningar med kortsmätare. Det som jag ska testa då, nu är det ett halvår sedan jag var nere sist. Och klockan är snart 9:15 på kvällen. Okej, så här så kan ni se själv. Det som jag ska testa nu, det är någonting som inte jag har gjort innan. Jag kommer försöka köra med enbart kommunikationsverktyg framför skrubb 98. Så jag kommer använda två kortsmätare för att lägga ut på varsin sida där jag står. Jag kommer köra dubbla kommunikationsverktyg när jag kommer till Ghost Radio. Så ska jag även försöka köra Spirit Box bland annat och lite andra kommunikationsverktyg som jag har på min andra mobil. Jag kommer filma i totalt mörker där nere. Sedan här ljus som ni kommer se, det är från kommunikationsverktygen eller från K2-mätaren, om det kommer någonting där. Pannan på något huvudet, ifall någonting skulle hända så har jag ljus. I alla fall så att jag ser någonting, för det är totalt becksvart. Ni som sett mina tidigare videos har ju sett. Så jag ska ligga upp där nere. Så får vi se hur det går. Jag är lite nervös just nu, för jag har aldrig gjort det här tidigare just här nere. Då känner jag nu att jag kommer ner lite, att jag har spänningar över huvudet. Så att ja, vi får se hur det går här nere. Jag vill ha svar på hur paramat är nere i källan. Yes. Allting är connectat. Men det ljuset som ni ser nu, det är från min ficklampa. Eller pannlampa. Där nere kommer jag aktivera en kortsmätare. Där kommer jag aktivera en kortsmätare. Och jag står nu mitt framför den här skrubben. Så att händer det någonting, bara flasha till, så vet fan. Det blir så jävla kul. Nu gör jag så här. Aktivera den här. Min mobil som har filmat mig är i flygplansläge. Så ändrar det någonting, så då är det något annat. Släcker vi lampan. Jag känner redan nu när jag står här att jag har rysningar så in i helvete, kan jag lova er. Vi testar dem ett Spirit Box. Om det finns några andra än era energier, kan ni komma och säga hej till mig? Om det finns några andra energier än era, får ni jättegärna komma och säga hej. Jag heter Krille och vill inget illa. Jag vill bara prata med er. Väldigt svårt att höra någon säga någonting just nu.
Jag heter Krille, som sagt, du vill inget illa. Jag vill bara prata med er. Jag har varit där nere förut och gjort mätningar. Jag har känt av att det finns någonting här nere. Jag har även sett massa orber. Om du någon som är nere från jätten, jag kommer och säger hej. Visst, det som han sa. Okej, verkar så att de vill prata via spiritboxen. Och ska jag testa en annan grej som heter Necrobox. Jag har aldrig testat den här innan, så jag vet inte fan riktigt hur. Jag ska bara kolla en grej med. Okej, den ligger där, så det känns som att det nog lite längre bort. Okej. Eller vi gör så här istället. Och så kopplar upp den andra sörplattan, så ska vi köra med dubbla Ghost Radio istället. Så. Okej. Då har vi dubbla Ghost Radio nu som jag kommer köra med. Det kommer bli jävligt creepy. Som jag aldrig gjort. Kör med två stycken samtidigt. Särskilt inte här nere. Och jag har rysningar så in utav dess jävla helvete, ska ni veta. Så att vi testar sätta igång. Då är surfplattan igång. Och så har vi min mobil igång som jag använt innan. Om det finns några andra energier här nere, så får ni väldigt gärna komma och göra utslag på antingen de här K2-mätarna som ligger här på backen, eller kom och säga hej. Ni kan prata genom det här bruset som är. Jag heter Krille. Jag har varit där nere innan och försökt få kontakt med er. Jag har fått massa konstiga mätningar på K2-mätarna. Så att jag vet att det finns någonting här nere och vill väldigt gärna prata med er. Så ni får väldigt gärna komma i utslag. Och ni får även komma och säga hej via det bruset som är. Kom och säg hej via det bruset som är. Jag vill er inget illa. Jag vill bara prata med er.
just nu, alltså in i helvete kan jag säga. De andra energier som är nere får jättegärna komma och säga hej. Ni bara kommer och prata i det här bruset som är. Jag heter Krille som sagt och vill er inget illa. Tack. Vem är det som jag är? Kan du komma och säga ditt namn till mig? Jag får blixten på telefonen på en gång. Vass lät det som jag sa. Jag heter Krille som sagt. Kan du så komma och säga ditt namn till mig? Köpmän. Kan du säga ditt namn till mig? Jag heter Krille som sagt och vill er inget illa. Antingen som så låst eller blåst och nu slocknade min blixt på kameran här. För det är ingen stark signal så att den registrerar ingenting vad den säger just nu. Är det någonting mer som du vill säga till mig? Jag heter Krille som sagt och vill er inget illa. Kan du berätta vad som har hänt på den platsen som jag står? Nu fick jag kontakt med den andra. Tack. Har du någonting att säga till mig? Jag heter Krille som sagt och vill er inget illa. Jag vill bara prata med er. Ni får säga vad ni vill till mig. Jag känner att någon står och tittar på mig här omkring. Jag har kontakt med två stycken andra på varsin apparat där. Har vi någon mer som vill komma och prata? Ni får jättegärna komma och säga hej till mig. Och ni får säga precis vad ni vill.
Är det någon som har dött på den här platsen som jag står på nu? Är det någon som har dött på den här platsen som är här? Som vill komma och säga hej till mig? Det är min kamera som har stängts av eftersom jag bara kan tydligen filma 10 minuter åt gången. Ni får jättegärna komma och kommunicera med mig via detta bruset som är. Jag heter Krille som sagt och ville inget illa. Jag vill bara prata med de andra energier som finns här. Jag har redan fått kontakt med en. Jag vill väldigt gärna prata med flera. Det blir 75%, det betyder att det finns någon mer där nere som kan tänka sig att ta kontakt. Tack. Vem är det vi har med oss nu? Det blir svårt att höra vad han sa. Jag heter Krille som sagt. Jag vill inget illa. Jag vill väldigt gärna veta ditt namn. Är det någon som har du dött? 14. 14? Är det 14 andar och energier som finns här nere? Är det det du menar? Kalibrera står upp på surfplattan med Ghost Radio. Färjan. Färjan, antingen värjan eller färjan. Är det folk som har dött på den här platsen som jag står på nu? Eller kan du berätta vad som har funnits här innan de här husen kom till?
ställa upp jag skulle väldigt gärna vilja veta vad som är så speciellt med den här skrubb 98 som hon står framför. Kan du berätta om vad som har hänt här? Inte. Okej. Okay. Nu har jag kontakt med någon ande på den andra. Tack. Vem är vi med oss på den andra? TV. Balkar. Balkar. Lägre. Jag vet inte varför jag inte får något ljud. Ska jag prata lägre eller ska den andra energin prata lägre? Balkar och pojkar har jag fått igenom här nu. Är det pojkar som har bott här nere eller blivit instängda här nere? Guld, säger den andra. Det är väldigt intressant. Har det funnits guld här på den här platsen? Butter. Vem är det som är butter? Utan min kamera sänks av igen. Jag tror att det var tiden och slut. Som jag kan filma för gången. Är det någon som har någonting mer att säga till mig när jag går snart? Om det är någon som har något mer att säga för ni säger det nu för jag går alldeles snart. Då tackar jag så mycket för mig och tack för att jag fick prata med er. Riktigt jävla häftigt. Jag ska bara plocka jävlar. Oh shit. Ja, jag känner att det är någon som är här. Jag känner dig. Hej. Och så försvann det. Dra åt helvete. Ja, det här var lite creepy. Just nu har jag sagt att jag ska packa ihop också. Det var väldigt intressant.